Lionel, vi skulle ju kolla på och välja bastu här. Det börjar bara bli dinosaurier här nu. Och nu kommer det ju ännu mer saker. Vad tänker ni idag då, barn? Nej, jag vill ha... Du såg ju någon här. Det här gillar du inte. Med färgerna. Mm-hmm. Och sen gillar jag den. Med stjärnhinnor. Ja. Ja, men det tänker jag att vi kanske ska in i spat där vi bubblar. Ja. Mm. Jättemysigt ju. Hej förresten. Nu håller vi på att välja bastu till spa här, så vi ska tuta och köra. Vänta. Den då? Jag är här med. Rasmus är bakom kameran. Ja, hallå! Rasmus är bakom kameran. Rasmus är bakom kameran. Jag vill se. Kan vi klippa ut alla de här? Nu kommer det ju ännu mer här. Nu kommer det ju Stegosaurus till. Jag gillar ju den här versionen. Mm. I och med att det blir mycket sten och grått och sånt och få in lite värme. Mm. Mm. Den är ju lyxig, modern. Ja. Vad tänker du? Bra. Okej, vad var det som var bra då? Att man får leka. Vattenskålen. Mm. Mm. Vad tycker du? Ja. Allviska eller var det... Ja. Vet du hur du lät fan? Nej. Gollum i Sagan om ringen. Det är den där, jag vill ha den. Dig? Är det du som är Gollum? Nej, det är den där. Jaha, var den fin? Ja, men jag gillar den mest också. Mm. Jag tyckte det var väldigt fint. Sen gillar jag en version här. Mm. Kan man sätta in en LED-display bakom. Oj. Med olika färger så det blir ja, som... Ja, så kan vi ha Love is Blind där. Vad tycker ni om den då? Ja, den! Bra. Jag vill ha den! Ja, du är lite mer... Jag vill ha paketet. Bastuaggregatet? Får jag se? Eller vattenskålen igen som här grejer. Barn, då plockar jag ihop de här nu. Då tar vi det här trät. Mm. Och den panelen. Och sen får vi se vilket aggregat det blir då. Och stjärnhimmel. Och stjärnhimmel till andra avdelningen. Då har vi bestämt det. Härligt möte, barn. Tack så mycket. Tack så mycket för mötet. Jag är galen. Ja, det ser jag. Tack så mycket för mötet. Jag är galen. Ja, du är också galen. Tack så mycket för mötet. Jag är galen. Ja. Men vi ska biomys idag, så vi ska åka till hemmakväll. De ska få välja lite godis och sen få välja film och popcorn och grejer. Om man städar. Så vi ska städa i ordning de här rummen här nere och ni ska hjälpa till. Men okay. Det är viktigt att känna att man gör någonting och sen får man någonting tillbaka. Då blir ni unga, ansvarsfulla, bra människor. Men det vi kan börja med... Städa. Yeah. Ja. Dinosaurier tar vi in i garderoben och lägger i lådan där inne. Nej! Okej? Okay. Och vi viker ihop filterna, fixar ordning kuddarna i soffan, plockar bort leksaker. Kom här! Jag viker filten! Vart vill du börja? Filten. Filterna, ska vi göra ordning där inne först då? Och här har vi mycket leksaker och tidningar och sånt som ska in i garderoben. Men varför städar du inte? Men det gör jag ju. Du, kolla, jag viker filt. Lionel, ska det bli godis och hemmakväll och sånt sen? Så får du hjälpa till nu. Du blir mer och mer lik pappa för varje dag. Mm. Ska vi du? Ja, jag är pappa här. Du är pappa här. Sluta nu. Jag är också en pappa. Nej, du är inte en pappa. Du är en liten tösabit som jobbar i alldeles för sakta takt. Nej. Till och med Rasmus, som är den mest missanpassade människan när det gäller städning, städar bättre än dig. Exakt. Ja, och där står du för. Det gör jag. Nej, jag städar mycket bättre än dig. Nej, det gör jag. Jag ser inte det här. Du leker bara. Visa det. Hur går tankarna? Bra. De går bra, ja. Och hur tänker du om biomyset och det där? Det är bra. Det är bra.
Jag har en idé. Har du en idé? Okej, vad är idén då? Slå alla dosar i vägen. Ska du slå alla dem? De är faktiskt... Jag slår 10 sända. Jag har en bättre idé. Städa, så kan vi åka och köpa godis sen. Ska jag blåsa någonstans? Det var nog inte meningen i så fall. Du fejkade. Du har inte klämt dig. Nej, du har inte klämt dig. Visa mig vart du klämde dig någonstans. Du höll handen här, eller hur? Ja. Hur klämmer du dig? Berätta det för mig. Du höll handen här, eller hur? Mm. Hur klämde du dig? Ja, den går inte ens in dit. Blev det jobbigt nu? Oh my god, det blir så jobbigt. Han hittade på. Han hittade rakt av på. Så här gjorde jag. Och han höll i dörren här. Nu får du faktiskt säga förlåt. Det där var inte så snällt. Förlåt. Ja, men varför hittade du på att jag hade klämt dig? För att slippa städa. Jag ska slippa. Ska vi bara dammsuga av lite med det? Får jag dammsuga? För jag. Ni kan ha varsin. Ja! Och här med. Om du går här ute. Jag fick sträckningar. Har du min tuffata? Ja, det har jag sagt i ett år att jag ska köpa tuffmatta. Just det, det lovade ju han dig. Ja. Vad är tuffmatta som du lovade? Studsmattan? Ja. Ja. Nu glömde vi köpa en studsmatta när vi var på färd. Så jag får lösa det någon annan dag bara. Men jag gör så här, när det är vår, alltså när solen är, snön är sånt är borta och solen är framme, då lovar jag att köpa en studsmatta till dig. Hand på det. Nej, nu. Nej, men nu är det vinter. Imorgon! Ta bilen. Ja. Ta bilen, det är en bra deal. Ingen du får välja studsmatta sen eller ingen studsmatta nu. Ja, bra. Då kör vi. Jag lovar det. Kolla vad fint det blir nu, barn. Är ni stolta över er själva? Ja. Ja. Nej. Jingo. Hur tänker du nu? Bra. Nej, men vadå bra? Inte hoppa i soffan nu det första vi gör. Gå bort båda två nu. Nu ska vi åka och handla godis ju. Och handla rumpor. Ja, massor rumpor. Och handla tuttar. Ja, massor tuttar och rumpor. Hur förklarar du det här? Vad jag ska förklara? Nej, jag har hittat bastu. Jag har hittat en bastu. Den där gillar jag. Panelen. Mm. Och jag gillade att det är olika färg på lavarna mot väggen. Jag gillar den där displayen. Den var tuff. Har du rivit ut varenda sida i katalogen eller? Nej, det har jag inte. Det är bara vet du, höljet kvar på katalogen. Spottar i korridoren. Mm. Och sen vill Lunis ha det här ute i spatsen. Det här taket? Mm. Du får de här. Nu vet du. Ja, jag åker ner till bygghandeln med de här papperna. Ja, du bara... Den här bastun ska jag ha, kombinerar det här. Ja. Men jäklar vad duktiga ni är. Ja, Ludvig ser det färdigt. Ja. Det är väl skönt när det blir fint här inne, eller hur? Ja, det är det inte skönt? Nystädat. Det är väl härligt? Jättebra. Kör vi en sån här, lägger vi händerna på varandra och så, och så kan vi säga godis. Måste jag ha mössa? Ja. Nej, kom. Nu drar jag bort min mössa. Men kan inte du göra det? Det är bara du som saknas. Kom igen då. Säger vi på 1, 2, 3 godis då. 1, 2, 3 godis!
Det är dig jag skulle träffa här. Ja. Ja, nu kommer det bilar här. Växa, eller hur? Lugn. Det är ingen som skulle röka här, menar du? Nej, man får inte komma till det. Det är ingen här som röker. Ja, men det är ingen här som röker, Dennis. Dennis, är det någon som röker i er familj, eller? Pappa. Ska du åka en egen hiss? Ja, det är väl det bästa, va? Ja. Ja. Hejdå. Vi vinkar åt honom. Hejdå, jag ska. Lite vardagsmotion skadar väl aldrig, va? Hur lång tid det tog det? Ja, jag tog det i tappen. Du vet inte hiss? Nej, men det tog så jävla lång tid. Kom in! Hörrni, ta mig hjärtan. Ja, vi tar ett litet möte här, va? Nej, det får jag på. Lyssna. Alla lyssnar på pappa nu då. Lyssna, ja. Kom. Rasmus lyssnar också på pappa. Jag lyssnar. Vi måste bli bättre när vi är affärer. Vi måste bli bättre. Jag vet om hela lite uppspelta. En bil! Japp. Ni kan inte bete er som att ni aldrig har varit i en godisbutik förut. En lakis. Mm. Nu är det så här, så kommer jag dela ut små lådor till er. Nej. Där ni lägger godis i. Ja, vi har hållit. Kom, då går vi. Nej, kom här. Kom här. Är vi överens om det? Tar vi det lugnt här inne? Samma här. Lyssnar ni? Alltså, ska vi gå ut härifrån? Ja, okej. Det här är sista chansen, nästa gång går vi ut. Vilken tänker du? Mm, jag förstår att du tänker den. Jag tänker lite mer den här kanske. Nej. Den här? Någon måste få vara. Men ni skulle ju ha en varsin, då räcker det med en sån här. Då tar vi den i mitten då. Nej. Mamma. Gillar du dem? Jag har väldigt konstig godissmak, måste jag säga. Mamma. Mycket skumt är det. Ska jag hjälpa dig med den? Nej, det är inte alls så. Men gillar ju du. Får jag se din skål lite? Den här då? Ja. Inte riktigt min smak, men alla har ju olika. Men jag gillar de här godis. Ja, det är det viktigaste. Man får med en nalle. Ja, det gillar du. Oj, vad nallar. Du älskar nallar. Du älskar nallar? Mamma, gubbar. Vad ska det vara? Gubbar. Ser du gubbar? Mamma. Får jag se din? Du vill bara se vad du har. Oj, mycket Polly. Hela botten full av Polly. Du gillar Polly? Jag plockar lite popcorn och sånt åt dig, Mara. Det är ingen som lyssnar på mig längre. Okej, pappa. Vad sa du? Okej, pappa. Jag tycker det börjar gå lite till överdrift nu. Vi lägger tillbaka allt som inte är lösgodis nu. För jag har köpt popcorn och chips också. Så jag vill att du lägger tillbaka klubban och ägget och det. Pappa, jag tar bort min på dig. Lägg tillbaka allt. Lägg tillbaka. Den jag tagit styckvis nu. Och bara ha det som är... Och sen köpte jag en panta åt er också. Nej. Du. Du får bli ledsen du vill. Det går till överdrift. Du, titta på mig. Kan du inte vara tacksam att du fick en godisskål? Nej. Det går till överdrift nu. Kolla. Jag har köpt chips och popcorn. Och sen till och med lite panta. Ja. Och sen har du fått en hel godisskål. Ta den då. Och då tar jag godisskålen. Så har du klubban istället då. Ska du ha den istället för godisskålen? Den är så nära. Ska du bara ha klubban då? Kan jag få en sån här liten klubba? Nej, vi ska inte ha något. Ni har fått varsin godisskål. Och jag tycker ni kan vara jättetacksamma och glada över det. Jättebra godis ju. Du vill väl hellre ha godisskålen? Mm. Så går vi till kassan nu. Jag vill hålla i det. Ja, men vi ska gå och lägga tillbaka den. Nej. Nej! Det här med tacksamhet, det får man jobba med i många år. Mm.
Det räcker inte med en godisskål, då ska hon plocka på sig hela butiken istället. Varför vill du inte låna? Varför inte då? Jag vill vara. Men det låter inte som att du vill vara här. Vad är det? Gillar du inte den här isen? Men det är ingen fara, Sten. Det är absolut ingen fara. Vi är ju här tillsammans. Är det att det är glas? Det är ingen fara, titta. Det är lite skönt, för då blir man inte så du, kom här nu. Nu räcker det, du. Nu ska vi åka hem och titta på film och ha mysigt. Eller hur? Ja, kolla. Berätta då. Men gå ut här. Ja. Du, berätta vad för film vill du titta på? Ja, då åker vi och gör det då. Ja. Vad gör du? Försöker du halka med flit? Tror du att hålla i din godisboll i bilen? Hörni. Biljetter, ni kan inte bara gå in i biografen. Här. Okej, välkomna. Vilken film ska ni titta på? Power Patrol. Power Patrol, är stor filmen? Mm. Du, biljett, du får ställa dig i kön där. Du. Så, perfekt, kan du gå in? Okej, vilken film ska du titta på? Paprikor. Storfilmen? Yes, härligt. Får se biljetten. Tack. Kan du komma fram? Hoppa upp här. Vad ska du se för film? Ah, Power Patrol. Får se biljetten. Tack så mycket, kan du gå in? Gå in här. Kan du gå in här? Varsågod. Gå in. Varsågod. Nej, men hör du här. Gå in. Så, varsågod. Gå in. Okej, jag antar att det är Power Patrol, storfilmen nu ska se. Mm. Tack så mycket. Får jag komma in? Ja. Tack. Klart jag har lite fredagsmys till dig också. Va? Klart jag har lite mys till dig med. Oh, kolla på den här. Kom igen. Mamma. Oj. Är det den Power Patrol storfilmen? Ja. Ska vi säga hej då till tittarna då? Hej då tittarna. Hej då tittarna.